第二个动力呢？ Yeah. Vilken ful länsmässa. Lyssna här. Ful nödsignal. Nödsignalen är i vanlig KONE som de använder på nyare Mono Space. Med knappen, lyssna. Blir det här? Det där ljudet på knappen. Alltså KONEs KSS-pip. Ser jag på handen någonstans nu. Nej, jag ställer mig här. Va? Ja, det är ju.
fjärde våningen. Lyssna på den här då. Tidigare var det här Kalea hissen. Kärnare. Jag tror det var en samma styrning som KCS hissar i USA använder. Ja, det är klart. Kan jag ta ett litet utkik där uppe bara? Tjejerna verkar inte veta vart de ska. Jag måste trycka upp hissarna. Bara se så de försvinner så kan man kunna sända igen.
Vattenplan. That's it.